Konsum på Allégatan faller livsmedelshandlare Oskarsson på sin post. Ja, en post som mest består av obetalda räkningar. En epok går i graven och en ny ska just börja. Bankdirektör Kumlin ger ett ord på vägen. Vinst! Affären måste gå med vinst. 3 månader får han på sig, den nya chefen Lage Blybom. Men varje dag är banken där. Men vilka är det då som ska göra? Olsson, affärens allt i allo. Han har varit med förut. Eller blir det kassans trygga axlar som ska rädda affären från en hotande konkurs? Är det kanske den unga och mycket charmerande Sirka från Finland som kommer att klara den här till synes hopplösa biffen? Nej, det är nog du, Lage Blybom, som måste göra det du aldrig har gjort förr, en lyckad affär. Och det är bråttom, förbaskat bråttom.